Sådär, nu kommer del 2. Vi börjar ju med att göra då främre fyrhjulsplattorna. Jag ritar datorn och sen extruderar man 2D-filen liksom. Och i programmet så kan man även göra skärbanor för fräsen. Det programmet som vi använder är Fusion 360. Det är ett vanligt program. Det är jättebra. Funkar till mycket. Det fina man kan göra i Fusion är att man kan göra en simulering. Som vi gör precis här. Det vill egentligen säga att nu är det här en väldigt enkel detalj, men om det är komplexa saker så kan man ju ha koll på att det inte krockar någonstans. För man lägger in sina verktyg i ett verktygsbibliotek där man skriver in alla måtten på verktyg, diameter, längder, vad de ska ha för skärhastighet, matningshastighet och sådana parametrar. Det här kallas för adaptiv cleaning när man rensar ur material så här. Förr så tror jag att man körde fräsen mera rakt på bara. Och då tar de ju bort material nästan 180 grader runt fräsverktyget. När man kör adaptiv cleaning så tar den och går från sida till sida lite som en hockeyklubba. Tar alltså lite mindre material hela tiden. Vilket borde göra att verktyget håller längre. Nu är det lite mera körning som syns här. Det är ju bara en kantfräsning då. Och när jag gör det så väljer jag att köra ett varv bara. Sen så justerar jag höjden på verktyget. För att det är lite sådär, om man bara gör enstycksgrejer så är det lite svårt att hitta rätt på en gång. Så då kan man fega och ta lite tag och köra ett varv och sen så justerar jag höjden på verktyget. Här ser man hur den far runt där. Ganska fascinerande faktiskt. Man blir glad. Det blir 5 åttinghål till bultarna som sitter på unibolsen. Alltså ungefär nästan 16 mm. Och jag handbrottsar i manuella fräsen, de hålen. Det hade man kunnat gjort i fräsen i den styrda hasmaskinen. Nu vart det lite mer analogt. Jag gör ju hålen i vattenskärningen, så gör vi dem ungefär 2/10 mindre än vad det ska vara i slutändan. För det blir lite fasfel i vattenskärningen. Så då får man köra en brosch och rensa upp hålen. Peter Mora som bygger rören i bilen, alltså hjälper till med det. Han håller till på andra sidan gården, så att det är lite hoppigt i inspelningen för att jag står inne i min verkstad på andra sidan gården och håller på med de här detaljarbetena. Så att under videoinspelningen så kommer det bli lite fram och tillbaks, för jag håller på med mina grejer där inne i min verkstad och han håller på med lite rör. Men vi hoppar väl in till honom alldeles strax. Efter att svetsa upp de här bara.
Nu har vi börjat justera lite här då. Oj. Det är här ögonstenarna dit. Snyggt. Nu ska vi mäta på axeln. Oda. Varsågod. Måste du ha vapenpass? Känns det bra? Känns jättebra. Det här är fina grejer jag aldrig fått sätta dit. Nu blir det fint. Nu börjar faktiskt bottenramen ta form. Och sen blir det fyrlink. Och bakvagn. Sen ska vi plocka på pinnar. Ja, Jättemånga pinnar. en pinne i taget. Och en boll. Oj. Medan Peter notchar rören till chassit så börjar jag på med fyrlingsstagen till baklangen. Det första jag gör är att jag borrar 4 hål med 90 graders rotation i varje ända. Det blir punktsvetsar för svetsämnarna som kommer sitta där med gänger. Så jag vet inte, det är olika, folk gör väl olika, men jag fasar de punkterna. Då får man en bra fin inbränning med tigsvetsen i hålen. Bilen byggs för klassen som kallas för Ultimate Street i Street Week. Det innebär att man ska ha en original torpedvägg, man ska ha ett originalgolv, man ska ha original kardantunnel, men den får vara modifierad, alltså upphöjd om man vill få lite mer utrymme.
Så därför bottenramen kommer vara under golvet. Och de yttre rören i bottenramen kommer hamna i trösklarna. Så därför har vi kapat bort trösklarna och kommer bygga nya trösklar runt rören. Och sen kommer originalgolvet innanför trösklarna. Och det blir alltså bakom stolarna. Sen blir det ju inplåtat mellan alla rören sen då. Hur ska du få ut den? Det går bra. Det gick ju bra. Ja. Nu ska den där vid sidan. Men det är ju den jävla skiten som har varit nu med Kanada. Som då ska vara de bästa i världen på det där. Det är helt galet hur de beter sig. Det är ju en gentlemannasport det. Det går inget bra. Ska jag släppa det? Ja. Där. Yes. Är det bra? Ja. Det var för mycket. Då släpper vi igen. Där, vänta. Nej, den där som beter sig. Det där är bra. Nu sitter den fast. Vad är mer här? Kanske telefonen blir råkad också. Den här jäveln skulle vi ta och trycka en gång. Jag kommer. Men man kan kanske göra själv när jag värmer upp den där. Annars så går jag bara runt. Ja, det är nästan så att du skulle krypa in i julhuset. Det är min grej. Det är så smidigt. Jag vet. Jag såg inte för Jörgens arm. Man ska tryckas lite rakt framåt. Sådär. Får du ihop den? Ibland behöver man tillsats. Ja, men den var ihop. Jag smälte ner gamla punkten som var tunnare. Ja. Det tar sig. Ja, vi ska ha lite mindre vinkel där. Han ska ta oss lite mer. Vinkeln är perfekt. Vi ska ha lite... Tror du på det här nu? Ja, det tror jag. Lite gashål. Yes. Snyggt.
Det är tur att du är så snärt. Där uppe passar det bra. Ja, funkar. Och så drar båtarna för hårt. Lyckas baka. Ja.